vi fortsätter i lovprisningens anda. Jag läser från andra Moseboken. En lovprisning, en lovsång som Moses och Israels barn sjöng när Gud hade genom ett vittnesbörd visat, utom sin, hade visat genom sina gärningar sin närvaro. Jag vill lovsjunga Herren, högt är han upphöjd. Häst och ryttare stöttade han i havet när han öppnade havet för att Israels folk kunde fly dem som följde dem och ville återföra dem till slaveriet. Herren är min styrka och min lovsång. Han blev min frälsning. Han är min Gud. Vill prisa honom. Min fars Gud. Jag vill upphöja honom. Herren är en stridsman. Herren är hans namn. Och denna Herre är här hos oss ikväll. Och han sänder oss alla till namn och vet oss alla. Och han har mycket ömhet och kärlek att ge till oss alla. I Kristi förkunnelse är det inte bara frågan om att ge en intellektuell förståelse, utan att leda till praktisk vardaglig livsgemenskap med Kristus Jesus. Det dolda livet i Kristus Jesus. Efterföljelse av honom mitt i vardagen, i vår situation i Eskilstuna eller där vi bor. Tro på Jesus Kristus är ingen lärosystem, utan en levande verklighet. En levande närvaro av Jesus Kristus som man kan personligt, vi oss alla kan erfara. Som Mohsen här berättade om och där strålade av honom när han visste att Jesus hade hjälpt honom i den här totalt omöjliga situationen. Då prisar man och tackar man bara när man får se hans hjälp. Och denna närvaro som påverkar alla våra livsområden som vi har som människa. Och därmed är ju kärlek och lydnad till Jesus alltid en naturlig reaktion. Inför denna kärlek och närvaro vill man ju lyda och följa Jesus. När livet har förändrats, synderna är förlåtna. Och när man har mött kärleken och nåden i Jesus Kristus. Vår tema under hösten här är kraften till förändring. Då kan man ju fråga, vad då för då? Behövs det förändring? Är det inte bra att livet har sin lilla gång? Eller livet forsar fram i högre och högre fart som det brukar göra i dagens samhälle. Om vetenskapsvärlden och inom teknologin och läkemedelsindustrin, forskarna, om de hade sagt 20 år sedan, nu är det nog, nu vet vi tillräckligt, ingen idé att försöka utforska och förnya sig. Eller 10 år sedan eller 5 år sedan, vad hade varit resultatet? Vi hade missat rejäla saker. Många saker. Och när vi tänker på Guds rikedom som finns i det här ordet. Och genom det arvet som vi har i Jesus Kristus. Efter hans försoning på korset. Det vore väl väldigt dumt att säga. Jag vet tillräckligt. Jag behöver inte veta mer. Det är. Då är man ju på snudd där att man säger jag är rik, jag har fått rikedom och behöver ingenting. Som en församling sade till Jesus Kristus i uppenbarelseboken. Men då svarar ju Jesus att jag råder dig att söpa guld av mig som är renat i eld så att du blir rik. Och vita kläder att skydda dig med så att din skamliga nakenhet inte syns. Och salva att smörja dina ögon med så att du kan se. Vårt stort behov
som individer, som församling är att se. Att förnyas i vårt seende, att förnyas i vår hörande. Romarbrevet 12 och 2 säger det välbekanta. Och anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom förnyelsen av ert sinne, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och behagar honom. Alltså förnya er. Låt er förvandlas i ert andliga liv. Bli fyllda av helige ande. Det hjälper inte att vi har blivit fyllda en gång för 10 år sedan, eller 20 år, eller 1 år, eller en månad. Varje dag bli fyllda av helige ande. Och det är ju så enkelt att som att öppna en kran, vill jag påstå. Det finns ju ingen, Herre säger, bli fyllda av ande. Då går jag i bön till honom, Herre, här är jag, fyll mig. Jag vill bli full av helige ande. Jag lovar, det kommer. Det kommer. Då börjar man tala i tungor, man känner flödet. Då blir man ju full av ande. Man förnyas i sitt andliga liv genom helige ande. Givetvis genom att läsa och undersöka Guds ord. Förnyas i vårt sinne och tankevärld. Vad fyller vi den med? Vid den frukt bär vi. Om det endast filmer, serier, shopping, utseende, karriär tar alltid, sociala medier, fotbollsmatcher, speedway, träning, resande, sociala livet. Ni vet ju hur vi kan fylla vårt liv med oändliga saker. Men om det tar bort från det viktigaste, givetvis är de här bra saker. Den som älskar fotboll, yeah! Det är bara att sitta där och ropa Piteå, yeah, yeah, yeah! Eller hur? För en här i alla fall, Piteå, yeah, yeah! Men ni förstår, jag menar, om det tar för mycket av det goda. Förnyas. Vi tror att i dagens samhälle att när vi jagar mer, dyrare, större, vackrare och vi satsar vår tid på att vi blir lyckligare. Och i vår stress att inte missa något, missar vi lätt gemenskapen med Gud och nära och sära och viktiga relationer. Det finns förgängliga värden. Förgängliga betyder det som försvinner. Världen som försvinner, men det finns världen som består ända in i evigheten. Vad är helgelse? Vad är helgelse? Mina egna förklaringar. Jag skulle säga det så här. Gud fader står och väntar, öppna armar, att du kommer till honom och säger, far, låt oss vandra tillsammans. Visa vägen. Det är en helgelse. Då överlåter jag min hand till min far. Led mig. Eller på ett annat sätt. Leva annorlunda än det profana i omgivningen. Helt enkelt att våga vara annorlunda. Våga vara annorlunda. Inte följa med strömmen som finns i omgivningen. Våga vara annorlunda. Det är skrämmande och det är underbart också. Och allt det där allt mellan där. Våga vara annorlunda. Utöver Det finns många riken i den här världen. Många nationer. Många, många. Men utöver alla dessa nationer finns det två osynliga riken. Det finns Guds rike, ljusets rike och det finns mörkrets rike. Vår
djävulens rike, mörkrets rike. Och Bibeln säger, han har frälst oss från mörkrets välde rike och fört oss in i sin älskade sons rike. Kolossabrevet 11:13. I Jesus är vi frisöpta och har fått förlåtelse för våra synder. Och Bibeln säger, nu har ni tvättats rena från era synder. Ni har helgats, alltså renats med i blodet. Och Gud har tagit emot er på grund av Herren Jesus Kristus har gjort. Och vad Guds ande har gjort för er. Första Korinthierbrevet 6:11. Om ni vill titta på det hemma. Och Hebreerbrevet 10:1 säger, med ett enda offer har han för all framtid fullkomnat de som helgas. Detta är grunden för oss. Vi är helgade. Vi är renade i Jesu Kristi blod av nåd. Vi står där vita och vackra tack vare hans nåd och kärlek. Det är startpunkten på nyttfödelsen är starten till helgelsen. Vi är medborgare i Guds rike och det borde vara vår identitet. Att genom Jesu Kristi blod har vi blivit pånyttfödda, har blivit medborgare i Guds rike. Att det är vår identitet. Det finns två delar i helgelse. Jag kan säga först det här, att budskapet om Jesus Guds rike, det utgör ju kyrkans fundament. Och det som historisk realitet har stått i ständig dialog med förhållande till sin omgivning, samhället. Kyrkan har tagit beståndsdelar från sin miljö, sin omgivning, har blivit påverkad. Och det har stött ifrån sig sådana inslag i sin omgivning som har uppfattats främmande för sitt kyrkans väsende, kristendomen och hot mot dess identitet. Det har varit pågående dialog och strid och där har man som kyrka, som församling, kristendom lyckats en del bättre, en del mindre bättre för att kunna stå emot påverkan från kulturen och miljön som är gentemot Guds vilja och tanke för församlingen. Problemet för kyrkan har ju varit att bevara budskapet om Jesus Kristus. Bevara det levande i samhället där man är. Och det är lika viktigt idag också att man bevarar budskapet om Jesus Kristus. För att det är kyrkan har haft en uppgift och har fortfarande att integrera det bibliska budskapet i samhället där man lever. Det är vår enskilda ansvar och församlingens ansvar. Att hålla budskapet levande. Två delar i helgelsen. I pånyttfödelsen och en livslång process. Som vi har att helgas. Och bli mer lik Jesus. Det är ju en gångs händelse. I Romarbrevet 1:7 säger vi. Vi säger inte. Det är Guds ord som säger. 1:7 står det, jag hälsar er alla, skriver Paulus, Guds älskade som bor i Rom, hans kallade och heliga. De hade blivit heliga i det att de började följa Jesus efter pånyttfödelsen. Hur lätt är det att säga att jag är helig? Hur känns det? Är det lätt att säga? Det borde ju vara, för att det står i Bibeln. Det är inte därför hur bra du har lyckats, hur bra jag har lyckats. Det är frågan om hur bra vår Herre Jesus Kristus har lyckats. För att han har renat oss, han har tvättat oss rena. Vi står i vita kläder inför Gud. Endast allena av nåd. Och första Korinthierbrevet 1:2 står det.
på samma sätt när Paulus skriver en hälsning till församlingen. 1 och 2. Till Guds församling i Korint, de kallade och heliga som helgats i Kristus Jesus, tillsammans med alla som åkallar vår Herre Jesus Kristi namn på varje plats där de eller vi bor. Alltså till Guds församling i Eskilstuna. De kallade och de heliga. Vi kunde lika bra säga för att vi är heliga. Det är en gångshändelse. Men sen är det en process. När vi blir Guds barn, när vi kommer in i Guds rike, så vi är i början som babys som äter mjölk, nappflaska ni vet. Vi börjar växa från som ett barn till vuxen ålder för att bli mer och mer lik vår Herre Jesus Kristus. Romarbrevet 8:29 säger: den som han i förväg har sänt som de som han i förväg har sänt som sina har han också förutbestämt till att formas efter hans sons bild, att sonen blir den förstfödde bland många bröder. Formas efter den bilden som vi ser i Jesus Kristus. Och sen andra Korinthierbrevet 3:18 står det samma, att om vi alla som med avtäckt ansikte skådar Herrens härlighet som i en spegel, vi förvandlas till en och samma bild från härlighet till härlighet. Allt sker genom Herren, anden. Alltså när vi umgås med Gud och Jesus Kristus genom ordet, genom bön, genom den helige andes verkan, genom gemenskapen med varandra, då förändras vi, vi växer, vi formas med hjälp av den helige ande mer att, för att mer och mer likna Jesus Kristus. Hisnande tanke. Hur ska jag någonsin aldrig kunna likna Jesus Kristus? Det kommer ni få ett svar lite senare. Inte av mig, men från Bibeln. Det finns där. Alltså han, Gud, Jesus Kristus håller på att forma oss människor, människosläktet, till det som han ursprungligen menade i paradiset. Så som Jesus visade som äkta människa han var, så ska vi också vara. I hans närvaro började, var vi där, var människan där. Nu håller han ett rövra från mörkestrike människor tillbaka för att återställa dem. Återställa, och det, den växten, den processen, det är verklig och det är sann. Jag är inte den samma som jag var på 70-talet när jag blev pånyttfödd. Tack gode Gud, det har hänt något positivt i mig också. Av hans nåd och kärlek. Fast Gud har ju kanske blivit lite gråhårig ibland med mig. Men han har stått ut och han har uppfostrat. Och han har tillrättavisat och han har ödmjukat mig många gånger. Sannoliken det har han gjort. Men jag märker ändå, jag också lite, att det har hänt någonting. Så, och det, jag är 100% att ni har varit mycket duktigare och bättre i den här processen med helige ande än vad jag har varit. Jag bara smälter ibland när jag ser människor. Jag bara, får jag sätta bröd vid det, tänker jag. Sån ömhet, godhet, kärlek, sån Kristus bild som bara strömmar. Visst har ni mött de här människorna? Och min dröm är att jag är någon gång sådär, någon tänker, Marita, får jag sitta bredvid dig? Du är så mycket Jesus i dig. Ja, jag är långt ifrån det, men med Herrens hjälp, någon dag. Och sen framme i himmelen, vad händer då då? Yeah, vi alla är fullkomliga, 100% äkta människor, så som Jesus. Och den dagen är inte långt borta, i parentes. Man missar mycket lycka, glädje, frid och spänning, meningsfullhet, utveckling, mognad om man inte överlåter sig till helige ande, till den här processen.
Det är helige ande som gör arbetet. Och nästa gång, vi delar ju undervisning under det här temat. Och nästa gång när det är min tur att undervisa, då kommer jag prata om det praktiska förvandlingen. Lite om personlighet, karaktär, ansvar för medmänniskan, ekonomi, relationer. Just name it. Det finns så mycket där man kan formas. Men varifrån kommer kraften till förändringen? För att visst har ni märkt det där. Om ni har någon gång tänkt att okej, nu börjar jag, nu måste jag banta lite eller äta lite nyttigare. Aldrig någonsin har man blivit så sugen på godsaker och onyttiga saker. De har sagt, nu får jag inte äta. Eller nu måste jag träna. Då finns det 100 ursäkter varför jag inte ska träna. Eller hur? Det som är förbjudet, åh vilken attraktion. Så jag kommer, det ser ju så som att vi kommer till korta med det här att försöka med egen kraft förvandla oss. Jag tror inte på det. Jag tror inte att du tror på det heller. Okej, man har ju provat det många gånger. Det har man ju. Och det provar man ju ibland att försöka. Men Guds närvaro. Så som han frälste oss genom Jesus. Älgar förändrar han oss genom den helige ande. Helige ande är treenighetens tredje person. Han är närvarande här nu också. Ja, och jag är så tacksam att han är här. Han förhärligar, han beskriver Jesus Kristus för oss. Han hjälper oss att välja rätt. Han hjälper oss att förstå Bibeln, Guds ord. Han hjälper när vi säger, nu jag kan inte det här. Han hjälper oss på många olika sätt. Guds längtan och passion. Lyssna på mig nu. Det här är viktigt. Guds längtan och passion är närhet till sin folk. Gud var i paradiset. Gud var Immanuel, Herren Jesus Kristus. Han kom och visade i Jesu Kristi liv hur han älskar, hur han befriar, hur han helar sina älskade människor. Hur han ger mening med livet. Hans passion är att vara med oss. Först i paradiset, i Jesus Kristus och nu genom den helige ande är han närvarande. I Guds närhet helas våra hjärtan. I hans närhet öppnas, ögonen öppnas och vår andliga hörsel återställs, förbättras. I Guds närhet får vi visa hjärtan om du avsätter tid i bön inför Gud. Inför Gud helas vår förflutna. Synder förlåts. Själen helas från sår. Skammen tas bort av Guds kärleksfulla händer. Bitterheten försvinner i kärlekens omfamning. När det gamla livets ryggsäck avaxlas, jag vet inte om det är svenska, men avaxlas, tas bort från ryggen, blir livet mycket lättare. Allt detta gör Gud när vi kommer in i hans närvaro. När nåden och kärleken får leka. Inför Gud bryts syndens makt. Bojorna klipps av här och nu. Beroenden klipps av. Det är verklighet. För oss, även för kristna, som tyvärr får i sina liv beroende. Inför Gud klipps av. Beroenden. Livet återvänder. Inför Gud får vi framtid och hopp. Meningen med livet. Lär oss att se det viktigaste innan det är för sent. Allt detta väntar på dig när du tar tid i Gud, hos Gud i bön. Och jag säger bara att Guds
tanke och hjärta är att hans församling visar barmhärtighet. Det som vi som hans församling har fått av honom, mycket av det här som jag läste här, att vi ger det vidare. Att vi ger det till Eskilstuna. Vi ger det till lidande människor. Jesus Kristus gick till syndare. Jesus gick till dem som led av olika saker. Och jag tycker att vi som kristna borde ta modet till oss och vara som Jesus Kristus. Ja visst, vi kunde gå med skyltar i olika tåg och säga visst, alla är värdefulla som människor. Alla människor är lika värdefulla. Vi kunde stå där i tågen, olika tågen, och ha det här. Alla människor är värdefulla. Gud älskar alla människor. Men sen kunde vi ha budskapet om Johannes 3:16. Så älskade Gud världen att han sände sin son så att ingen skulle gå förlorad. I kristendomen, i äkta kristendomen, i Guds församling finns aldrig fördömelse. Oh, du är så syndig, du är så smutsig, du är så annorlunda, du är ingenting, aldrig. Gud älskar människor. Inte synden, inte gärningar som är gentemot Guds ord. Men han vill att hans församling går i de olika tågen och visar vi är med människor. Vi är födda. Vi är Guds barn på grund av nåd. Inte för att vi är bättre. Av nåden allena. Om vi vill ha en förändring. Om vi vill ha en förändring i människoliv. Då går vi mitt ibland dem. Med budskapen om Jesus Kristus. Vi har fått så mycket gott. Vi har så mycket genom helige ande. Att vi kan ge mycket till människor som vet ingenting om det. Guds närvaro. Femte Mosebok. Till slut här. 8:e kapitel. Alla de bud som jag idag ger dig ska ni vara noga med att följa. Gud säger till Mose. Så att ni får leva och bli talrika och får komma in i och besitta det land som Herren med er har lovat era fäder. Kom ihåg hur Herren din Gud i 40 år ledde dig hela vägen i öknen. För att ödmjuka dig och pröva dig och så lära känna vad som var i ditt hjärta. Om du skulle hålla hans bud eller inte. Här är det frågan om vandringen från Egypten, från slaveriet, Israels folk mot lovade landet. Och fast det är skrivet till Israel, gamla testamentet, de här berättelserna, Jesus Kristus finns ju fördolt i gamla testamentet på många olika sätt. Och det här berättar och talar till oss lika mycket som är på vandring till mot lovade landet, himmelen. Han ödmjukade dig och lät dig hungra och han lät dig äta manna. Något som varken du eller dina fäder sände till. Han ville lära dig att människan lever inte bara av bröd utan av varje ord som utgår från Herrens mun. Gud var med folket under hela den här vandringen. Hans närvaro i elpelaren säger jag för att den står den. Elpelaren och månen. De såg med sina ögon Guds närvaro. Vi ser Guds närvaro i ordet,
i den helige andens verk och verksamhet mitt ibland oss. När vi får bönesvar, när vi berättar vad Gud har gjort oss genom vittnesbördet, genom ordet, genom det som vi får uppleva, ser vi Gud mitt ibland oss. Och lika mycket som han sa det att han fick för ödmjuka folket för att de skulle förstå att det hjälpte att de hade cykling och de hade gurka eller vad det nu var för mat. I Egypten hade de det. Så att man fick det här fysiska, lekamliga. Det räckte inte bara med det utan att man behövde någonting från Gud. Gud gav till dem manna. Någonting. En morgon var det vitt på marken. Det var som fjäll. Ni vet ju när man hämtar thaimat, då får man ju såna här räksips. Min inre bild är att marken var full av, inte så socka som räksipsen är, men tunnare, som en fjäll. Det var täckt över hela marken. Och Gud sa det, under 6 dagar, gå och samla dagens behov. Om ni samlar för mycket, då blir det förstört. Det börjar lukta och det maskar i dem. Dagens behov. Alltså det här lär ju till oss att när vi vandrar nu tillsammans med Gud i hans närvaro, han vill förvandla oss. Så varje dag måste vi samla manna genom ordet och bönen. Att vi får dagens behov, att vi får känna bekräftelse. Han är med mig idag också. Han svarar till mina rop i den här frågan också. När vi samlar manna genom ordet och äter ordet Jesus Kristus. Då får vi leva och får liv i överflöd när vi vandrar i hans närvaro. Och i detta process när vi vandrar i hans närvaro helgas vi. Vi förändras automatiskt. Inte rätt. Nu ska jag vara tålamodig. Nu ska jag vara snäll och vänlig. Han genom den helige ande förändras oss inifrån. Och då har vi glädjen och lovprisningen och vi bara tackar och prisar Gud för hans godhet. När vi får se mitt i vardagen i Eskilstuna hur små bitar i våra liv, de bara läggs på plats. Gud var med dem och hade omsorg alla deras behov. Du ska veta i ditt hjärta att Herren din Gud fostrar dig så som en man fostrar sin son eller dotter. Och du ska hålla Herren din Guds bud så att du vandrar på hans vägnar och fruktar honom. Du ska äta och bli mätt och du ska prisa Herren din Gud för det goda land han har gett dig. Här innan ett långt kapitel beskriver man hur goda det landet var med olika frukter. På samma sätt har han Gud gett oss underbara frukter i Guds ord. I Guds församling när vi besenar varandra. I Guds församling är aldrig tanken att jag kommer dit och en som en fågelunge och jag bara äter. Nej, Gud har gjort så att när vi möts ger jag någonting och jag får någonting av någon. Vi besenar varandra. Gud med oss är svaret för helgelse. Och det viktigaste av buden, den är gällande i Nya testamentet också. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och av hela din själ och av hela ditt förstånd. Och det är väl inte svårt när han är så god och när han så mycket kärlek. Jag fortsätter nästa gång. Gud allsmäktige. Jag prisar och tackar dig. Jag prisar och tackar dig för din närhet. Gud, jag tackar för helige ande. Du har lyssnat till en predikan i Pingstkyrkan i Eskilstuna. Om du vill höra den igen eller höra andra predikningar eller se, då finns vi på TV Eskilstuna och vi finns på YouTube.
där du hittar oss under Pingstkyrkan Eskilstuna. Du kan också klicka på prenumeration om du vill veta när nya predikningar läggs ut. Alla är välkomna hit. Du är varmt välkommen att kontakta oss eller besöka ett av våra möten eller kyrkan. Du kan också ringa till oss eller skriva på vår mailadress om du har en fråga eller om du önskar att vi ska be för dig eller för en situation. Det finns också mer information om oss och våra möten, aktiviteter för alla olika åldrar på vår hemsida och även på vår Facebookgrupp. Jag önskar dig allt gott och Guds välsignelse.